12 springer på en tank. Börja inte nu igen. Ja, det gjorde jag. Thank you.
hon bara, kör, kör, sa hon. Hon var lite rädd, hon ville inte gå ut när jag kom. Kan du något ställe? Ja. Kan du något ställe? Inte ser ni blinkelsen i rondellerna? Nej, jag vet inte. Den blinkar innan du kör in i de här rondellerna. När då? Innan. Blinka innan kan jag inte göra, för då svänger jag höger. Sväng höger i rondellen här nu. Får du blinka höger innan du kör in i rondellen? Men det är en avfart innan jag svänger höger. Det då... är. Jo. Du blinkar inte alls, hörru du förresten. Ser dig allt. Jag ser dig allt, du blinkar inte alls du. Men vart? Som nu, blinkar ute.
att tänka på. Jag kunde ju sagt, vad heter det, den där du alltid pratar om i, som du känner i Gråbo, eller vad det är? Ser man det då? Var det det du menar att jag... Du... På tändningen nu eller? Ja, det är på, ja. Ska aldrig ta några chanser när det gäller den, för du har ingen kick. Det är lugnt. Jag stängde av ljuset. Det igen. Skada upp benet när jag bakade. Ja, ja. Vänster och höger och där är det bara att följa skyltarna.
Kalle, du körde ju som en moppe. Ena stunden kör för fort och ena stunden kör för långsamt. Det är det, ska vi ligga i alla fall för att mäta något? Jag sa ju det förut, att man ska ju följa någorlunda.